Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till Rollercoaster, som det heter. Inte. Nu ska jag bygga den här, vad heter det? Vattenbanan. Två vattenbanor! Ja just det, jag har ju den och en, tror jag. Ja men den var ju redan uppfylld ju. Ja det var den. Jag ska bara göra en till då. Och det gör vi genom att gå in hit och in hit. Och sen in hit. Sen där. Så. Se hur det här ser ut. Shit, varför måste det vara natt när jag gör det här? Det blir typ... Det laggar... Normalt sett så laggar det oftast extra när jag försöker bygga banor. Och nu är det natt dessutom. Det blir liksom bara helt så här sjukt. Det får kosta lite mycket faktiskt. Jag har pengar nu. Faktiskt. Jag vet inte hur det här blir nu. Om vi ska ha... Nej, det blir inte bra. Det blir inte bra. Där någonting? Nej. Det gick inte heller. Här då? Nej. Varför är det så svårt? Här. Där någonting? Nej. Nej, verkligen inte. Kanske. Jo, ungefär. Nästan. Här då? Det här kan inte sluta bra. Vi måste testa. Jag ska vänta med det till det blir dag faktiskt. För jag orkar inte med natten. Natten. Nu har mekaniker 1 slutat. Perfekt. Helt perfekt. Nu undrar jag om min röst ens spelas in här. Jag är osäker faktiskt. Jag måste bara kolla det. För oj, shit. Oh, det gör den. Det var ingenting. Riz is peanut butter. Caps. Okej, nu ska vi testa den här då. Det här kommer inte sluta bra. Det är sånt högt fall här med sen. Här kan man snacka spänningsgrad. Känns som att man ska flyga av banan. Här gör man nästan det, alltså shit. Oj. Och sen här nu, finalen. Åh, det gick! Herregud! Det är inte klokt att det funkade. Men, ser ju helt livsfarligt ut. Så nära att man... Oh shit, vad nära att man flyger in där! Ja, vi får se om det här kommer funka nu. Jag måste bara göra en gång här. Till den här. Mekaniker 2 funderar på att säga upp sig. Det blir ingen jobb för dem, alltså. Vet du vad? Vi fixar jobb till dig. Vi ökar inspektionstiden här. Eller minskar. Till 10:e minut. Och sen minskar vi den här till 10:e minut. Nu får du jobb att göra. Okej, om vi... gång var det, just det. Här. Tror jag. Eller? Här gör man. Så. Ska vi bara fixa... Var ska man ha gången någonstans då? Ska vi ha den typ... Vi har den här. Där typ. Det blir bra. Det blir lagom. Och sen trappa. Tror jag ska sätta så att den typ går ner. Ja just det. Då kommer vi gå till samma där kanske. Ja, ah, nice. Man kan göra så här. Se nu. Det här borde funka. Så. Sen. Nej! Nej! Det hade varit så perfekt. Ja, men gud. Jobbigt. Om vi sätter den så då. Sen så. Nu blev det svårt. Så. Så, nu. Nu ska vi se. Nu kommer det här funka, tror mig. Nej. Ja, det är en sån där fackla där. Är det därför? Nej. Varför funkar det inte? Alltså, nej! Vi tar bort den här då. Den här flaggstången här. Eller vad det är. Träd i det. Så sätter vi den. Men, vad jobbigt! My life could be so perfect.
Så det gör jag. Det här är problemlösning, mina barn. Amen. Där. Nu. Om vi... här. Så. Och sen... Oj, shit. Bilen lite sväng här. Så. Där ska vara nedåt sväng faktiskt. Eller nedåt. Grej. Det här blir så jobbigt. Det här kommer bli jättekonstigt. Så kan vi göra en sån här. Vänta. Vad stod det här nu? Nu läste inte jag det. Ja, nu slutade mekaniker 2. Han fick så mycket jobb så han slutade. Det är bra. Han ville kanske få tiden att komma till nöjesparken själv för att den var så bra. Vem vet. Om vi tar bort den här. Bort, bort. Upp. Och sen den. Och sen kan vi... Och den där med. Den är också lite i vägen. Så kan vi göra sån här. Nu! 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 Så! Sen så. Gött! Nu kan vi bara släppa den. Just det, jag ska göra den här med. Så man får lite fler ingångar här. Så att det blir lite så här tänkte jag. Ah, det kommer inte funka. Nej, det var inget. Vi har det så. Det blir nog bra. Så ska jag bara öppna den här. Så. Jag tänkte man kan sätta staket här med. Så att det inte ser så overkligt ut. Här liksom. På den här grejen. Oj shit. Nej, vi skiter i det. Det kommer bara bli jättejobbigt. Nu satte jag ut en sån där. Men skitsamma. Okej. Nu ska vi se här. Nu har vi väl ändå en sån här som har spänningsgrad. Någonting. Hitta. Det funkar. Behöver bara få 100 besökare mer så kommer vi uppfylla kravet. Det kommer bli svårt. Så vi kan försöka göra och vi kan försöka och göra någon sån här vanlig attraktion med. Nu kommer det för folk här till den här ju. Och här måste vi se ju. När de åker. Åh herregud. Ja men herregud, han kommer dö. Han kommer dö. Ah, shit. Och så vinkar han. Vem vinkar han till? Va? Vad är det här för någon? Han kommer dö. Nu kommer slutetappen här. Det gick. Vem är det där? Så kolla det. Där är han. Vem är han? Här kommer jag. Aj, det där gör ont. Nej. Ja, men det var inte nu ju. Eller var det? Vilket datum är det? 11 är det. Okej. Okay. Okej, okay, det var inte av den attraktionen då. Det här blir jättebra ju, kolla. Se när nästa kommer här. Nu kommer nästa här, kolla. Aha! Helt livsfarligt, men stött kul. Okej. Okay. Ska vi göra någon mer vanlig attraktion? Vad är det här? Nej! Va? Jaha, ah, det är paraplyn. Varför har de paraplyn med sig? Man kan köpa det här va? Det är så många som har paraplyn ju. Ha, vad kul. Ah, ja. Jag tänkte vi kan göra någon vanlig attraktion som sagt. Typ här. Dubbelsvängande köp. Razia. Någon som vi inte har gjort förut. Finns det ingen sån här fritt fall? Nej, jag har inget sånt. Twist. Den ser kul ut. Kan ni bygga den här? Så någonting. Nej. Nej, det gick inte. Vi kan göra en sån liten förattraktion så folk får åka precis när de kommer hit. Bara känna på parken liksom. Gör vi den där någonting. Så. Så ska vi ha en gång här. Nej, det kommer inte gå. Det kommer inte gå. Måste vi flytta på den. Där. Sen ska vi ha en sån. Där, ta bort den. Ta bort. Ska vi ha en köögång här. Som går så. Sen ska vi ha en vanlig gång här. Oj. Så. Oj, den kunde vi ha gjort sandig. Så någonting. Nu blev det mycket finare. Så.
Nu måste vi ha någon mekaniker, för det, nu kommer det börja gå sönder grejer, det kan jag nästan lova. Så. Gött. Nu börjar det komma folk här, kolla. Tada! That's how you start a rollercoaster. Vi kan testa att åka den här då. Det är många som har kommenterat att de vill se när jag åker också, och inte bara bygga dem. Kör nu. Come on. Finns det inga fler? Få folk som vill åka. Ja, nu börjar den. Haha. Det här ser kul ut. Tror jag. Bara inte där är allt som händer, då blir jag ledsen. Den går inte upp någonting, den bara är så här på marken. Va? Var det allt? Va? Du måste skämta. Det var den tråkigaste attraktionen jag någonsin sett. Förlåt hörni, jag måste kolla spänningsgraden. Mellan, ja men herregud. Ja. Vi gör en till då. Någon lite roligare kanske. Gravitation. Svingstolar, slänggungan heter det på svenska. Den är alltid kul. Den kan vi göra. Den måste vara över något stup eller någonting, för det är alltid coolt. Om vi gör den här. Så. Då gör vi en sån. Sån där. Och en sån där. Så. Vad fint. Så otroligt fint. Det här kommer inte funka, tror jag. Ta bort den här växten som är här, kanske. Så. Sen. Säg att det här funkar nu, annars dör jag. Va? Va? Går det inte att ha den nedåtriktad? Vad jobbigt! Om vi har en sån här då. Ah, fel. En sån. Nej, men du. Vad är det här? Kan man inte välja en sån? Så kan vi göra. Oj, shit. Det här blir inte bra, hörni. Så gör vi så. Där. Nej, vi ska ha en trägrej. Jaha, det här var ingen kögång här. Okej, då fattar jag. Så då. Det blev en väldigt liten kögång det där. Men sånt är livet. Varför kan jag inte göra en gång ner här? Jag fattar inte det. Why does it work? Vi kan testa att sänka marken här. Det kan vara det. Ska se. Den borde det vara. Så. Till 1-2. Så. Ska se här. Nu kan det här fucka upp parken helt. Men oj shit. Nu blir det ett hål här. Ja. Vi får hoppas att det funkar. Nej. Nej. Den vill inte ner. Varför? Ha. Gud vad jag stör mig på det här. Spola. Om vi flyttar på de här. Oj shit. Vi flyttar på ingången och utgången. Så ingången är här istället. Se om det här funkar. Här. Så. Så här, oj shit. Ja, nu har jag fått 525. Gött. Jag ska bara göra klart den här. För jag... jag stör mig på att den... jag kan verkligen inte göra gångar. Alltså jag suger på det. Så sätter vi en... sätt en sån där. Nu ska jag se om det här funkar här. Nu har jag en plan. Jag har en plan. Så gör vi den så här. Så vi får en liten lång kögång här. Så. Och så gör vi en gång här. Nu ska vi se. Nu ska vi se. Då gör vi en sån här äventyrsgrej här. Vad är det här nu då? Du har fått ett pris högst pålitlighet. Tack ska du. Tack ska du. Så, titta! Och sen behöver vi bara bygga upp den här.
Titta här nu. Titta. Och så ska den ner. Nej, det gick inte. Här nu då. Så. Sen ner här. Nu har vattenkraftbanan gått sönder med. Det är helt perfekt. Jaha, den var där. Så gör vi så här. Nu har den lagats. Gött, det gick fort. Fort och bra. Så där. Och så där. Ja! Yes! Där var det asfaltstydligen. Det gör inget. Känns lite onödig plats att bara ha en gång på så här. Nu har den gått sönder igen, va? Direkt efter. Oh my god. Så. Man kan ha någon liten kiosk här uppe bara för att lätta på drickan, om jag får säga. Så. Så kan man köpa något medan man står i kö. Nu funderar han på att säga upp sig, men det får du inte. Det är inte om jag får bestämma. Okej, ska vi läsa vad det är för mål nu i guldgrejen här då? Minimal längd 610, just det. Då måste vi bygga en till bergochdalbana. Och då måste jag samla pengar. Parkbetyg 800. Hur ser man det då? Besöker i parken 700, okej. Jag ska kolla vad man kan se parkbetyget någonstans. Det borde vara någonstans. Nej. Nu har han slutat. Kaos! Aha, ny attraktion. Kaos, what? Vad kan man se det någonstans? Vad kan man säga det? Vad är det för något mål om man inte ens kan se betyget? Är det det här då? Jaha, 773. Oj, det var jättenära ju. 800 ska jag. Det här blir bra. Vi behöver bara... Vi skulle kunna så här, anställa en till parkvårdare då eftersom han slutade. Det är rätt så bra att ha ganska många parkvårdare. Han var här nere har jag för mig. Ska se här. Han är där. Och han är där. Och han är där. Oj, det var dumt. Vi kan flytta på han då. Vi sätter dig här istället. Så. Undrar vad skulle hända om man satt en sån i poolen typ. Det tar en annan gång barnen. Nu kommer jag avsluta delen. Men tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Varför säger alltid det? Skriv en kommentar. Ni måste ju inte det om ni inte vill. Men glöm inte att gilla videon och dela videon. Så syns vi i en annan video. I en annan del. I nästa del. Så hej då.